Varmt välkommen till TV Vision Sverige. Denna kväll sänder vi live från Göteborg. Och visste du att Göteborg är ju Skandinaviens största hamn? Jag vet inte om du hade koll på det, men så är det. Och ikväll ska vi skeppa ut massor av häftiga berättelser. Inspirerande människor kommer vi få möta. Och inte minst Guds ord och hans kärlek. David heter jag som har äran att vara med dig här ikväll. Vill du vara med och kommentera så blir vi jätteglada. Då kan vi liksom prata med varandra. Jag ser här i min padda vad du har skrivit. Och så kan vi be för dina bönämnen. Tacka Gud för det du är glad för. Eller om du bara vill skriva att jag tittar från Strömstad eller vad du nu är med ifrån. Vi ska läsa ett bibelord och det kommer från andra Korintherbrevet 13:13. Där står det: Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap vare med er alla. Jag älskar denna liksom vers. Det är en treenig vers. När det står talas om Jesu nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap. Jag brukar ofta be ut att de här tre delarna ska vara verksam liksom i mitt liv. Att man ska förstå nåden, jag ska förstå att jag är älskad. Och att den helige ande vill ha gemenskap med oss, det är ju... Det är rätt otroligt och fantastiskt. Så låt oss be det för den här kvällen. Innan vi presenterar gäster och innan vi ska lyssna på en lovsång här. Låt oss be det. Att Jesu nåd, att Faderns kärlek och att den helige andes gemenskap får vara med oss ikväll. Då blir det ju intressant. Det är inte intressant att bara sitta och höra på story efter story. Utan vi ber att det ska ske någonting mer. Så Jesus, just nu bara be jag och tacka dig för din nåd som gör det möjligt för oss att få uppleva en helig andes gemenskap. Faderns kärlek. Därför att du inte är arg på oss ikväll. Vi behöver inte ikväll offra massa slaktoffer. Utan vi kan komma till dig som vi är. Med det vi har burit med oss idag. Jesus, tack för att du berör varje människa ikväll som tittar på detta. Varje man, varje kvinna, varje ung, varje gammal. Jag ber dig Jesus som en inspirerande kväll att vi ska få uppleva dessa tre delar. Jesu nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap. Välkommen till denna kvällen, älskade Jesus. Amen. Gott, vi ska ta en lovsång och efter det så kommer jag introducera för er två jättefina personer som ska vara med och berätta lite spännande saker här ikväll. Men först tar vi en lovsång. Sent home from school one day with a shiner on my eye. Fighting was against the rules and it didn't matter why. When Dad got home I told the story just like I'd rehearsed. And then stood there on those trembling knees and waited for the worst. He said, let me tell you a secret about a father's love. Secret that my daddy said was just between us. He said daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. It's a love without end, amen. When I became a father in the spring of 81, there was no doubt that stubborn boy was like my father's son. And when I thought my patience had been tested to the end, I took my daddy's secret and I passed it on to him. He said, let me tell you a secret about a father's love. A secret that my daddy said was just between us. Said daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. Oh, it's a love without, it's a love without end, amen. Last night I dreamt I died and stood outside those pearly gates. When suddenly I realized there must be some mistake.
If they'd known half the things I'd done, they'd never let me in. And then somewhere from the other side, I heard these words again. He said, let me tell you a secret about a father's love. A secret that my daddy said was just between us. He said, daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. He said, let me tell you a secret about a father's love. A secret that my daddy said was just between us. He said, daddies don't just love their children every now and then. It's a love without end, amen. It's a love without end, amen. Välkommen tillbaka. TV-Vision Sverige och vi är live ikväll från Göteborg. Skandinaviens största hamn har vi konstaterat. Och två som är vana vid hamnar har jag med mig här idag. Och det är Kjell och Angela Myrberg från Åstol. Yes. Välkomna. Tack. Tack. Väldigt roligt att ha er här. Ni kan ju det här med hamnar, gissar jag. Mm. Jag tänkte att vi kan komma in lite mer på det strax. Jag tänkte att vi skulle få berätta lite vilka ni är. Vilka har vi med oss här ikväll? Mm. Om du vill börja, Angela. Ja, jag heter Angela, ja. Och jag är gift med den här som sitter här bredvid mig. Vi har varit gifta sedan 1977, gifte vi oss. Wow. Och vi har 3 stycken söner. Och vi har 8 stycken barnbarn. Och så har vi också 1 barnbarn som i himlen. Som en liten flicka som dog i sin mammas mage. Mm. Ja, jag har ju växt upp på den här ön, har nästan bott där hela mitt liv. Jag bodde en kort period i Göteborg när jag jobbade här, men annars har jag bott på Åstol hela mitt liv. Och jag växte upp med troende föräldrar som tog med mig till Elim. Och, och där så fick jag ju vara med om mycket saker som vi kanske kommer att berätta om sen. Ja, så. Häftigt. Vad gör du annars? Ja, alltså, jag har jobbat som förskollärare annars. Ja. Men nu, för 1,5 år sedan, så är jag pensionär. Pensionär. Skönt. Ja, det är jättehärligt. Verkligen, tycker jag. Ja. Det var svårt att börja med, tycker jag, att bli pensionär. Ja. Man var van att gå iväg och sådär. Ja, och vara med sina arbetskamrater och så. Men det går bättre och bättre. Vad härligt. Känner du också pensionär? Ja, fast jag har varit pensionär i ett antal år. Och när Angela blev pensionär för ett år sedan, eller drygt, så det tar en liten tid när man ställer om sig lite grann. Mm. Och det har jag gjort sedan ett antal år tillbaks. Mm. Men ja, givetvis, vi har varit gifta, har bott på ön. Ja, vi gifta 27 och har bott där. Och ja, jag har inte riktigt samma bakgrund som Angela, för att det är 2 kyrkor på den här lilla ön då egentligen. Mm. Mina föräldrar var med i Evangeliska Fosterlandsstiftelsen, den lilla kyrkan. Mm. Och jag var uppvuxen i kyrkan då. Jag var med på alla gudstjänster tills jag var 12-13 år. För jag bad att lämna helt enkelt. Mm. Man tog det eget beslut då. Mm. Så att det är lite grann om mig. Sen har jag då jobbat, jag har varit ute på fiske. Som jag kommer att komma till lite senare. Mm. Men framförallt så har jag arbetat i Stenungsund inom Petrokemin. Ja. Jag var i över 40 år på ett och samma företag. Wow. Så att en hoppjerka kan man inte säga att jag är, utan jag var trogen den delen då. Ja. Och sen jag blev frälst som 18-åring och var med i kyrkan. Och jag hade en ganska stark gudsupplevelse då, men det blev lite lagom sådär. Så att vi tar det lite senare. Ja, exakt. Många delar man vill hoppa in i direkt där. Mycket som brinner i det märker absolut. Man ju. Så ni har ju blivit pensionärer, men ni har inte, vad säger man, pensionerat er i sinnet eller i anden. Nej. Men om ni pratar om ön hela tiden, var finns denna ö för de som kollar på det här som kanske inte har en aning? Ska jag ta det? Åstol, det är den stora ön.
håll er nu vänner som tittar på det här, 600 gånger 400 meter bred då. Genom den så går det en hamn tvärs igenom. Och det är lite grann bakgrunden till att den här ön blev bebodd för drygt 250 år sedan. Mm. Den här ön ligger mellan Tjörn på ena sidan och Marstrand. Och vi pratar givetvis om västkusten då. Givetvis. Ja, givetvis. Det är på västkusten och hamnar som vi pratar om här nu alldeles nyss. Så att, och på den här ön ligger det 200 hus. Så den är ganska välbyggd, den här ön. Mm. Och vad ska man säga mer? Idag bor vi kanske 150 personer året runt där. Som mest så bodde det 575 personer i början på 60-talet. Mm. Så det har ju hänt lite grann. Och det kommer att komma in på det senare också. Ja. Och nu bor det, sa du, 200? Ja, 125, 150 kanske eller någonting sånt. Är de fastboende eller är det mycket sommar? Ja, det är mycket. Vi kan säga så, befolkningen är mycket åldrande, äldre folk. Och det gör det att de yngre har valt att bosätta sig på fastlandet. Just det. Mm. Man kan inte åka till den ön, för de som inte vet. Eller man kan inte åka bil till den. Nej, bil går det inte att åka, utan vi har en passagerarfärja som går med jämna mellanrum. Då. Det går ganska bra. Även till våran granne är dyrare då. Mm. Mm. Ja, men spännande. Är det liksom, den är ju hyfsat känd ändå, den här ön. Det finns ju vissa kändiskopplingar och det finns lite olika sådana här. Ja, det har blivit en del som man tycker kändisskap som har bosatt sig där eller har köpt hus där. Ja. Och den allra första som kom, det var egentligen Birgitta Stenberg. En känd författarinna som har skrivit mycket böcker. Ja, lite olika sätt då. Mm. Annars så var det Peter Harrison som bodde där för bara 10 år sedan ungefär. Och han bodde där i ganska många år. Mm. Så det har varit Janne Josefsson är en annan kändis. Mm. Mm. Så att det finns en del, ja. Vad är det man hittar där ute liksom? Det är ett lugn, ett ovanligt lugn antar jag. Ja, vad hittar man i Skagen när man vänder på frågan? Ja. Mm. Ja, det kan vara lugnet också lite grann. Och sen tror jag att vi har en väckelseatmosfär. Ja. Jag tror den helige ande har gjort. Ja. Jag vet den helige ande har gjort starka nedslag. Mm. Ja, faktiskt. Ja, men härligt. Dit kommer vi. Ni är ju med i kyrkan, Elim. Ja. Och ni hade ju ett litet jubileum här, alldeles nyss. Ja. Det är lite av anledningen till varför jag frågade dem att komma också. Det ligger ju liksom i pipen här. Vad var det som hände? Och ni firade, ni fyllde år. Mm. Jo, då hade vi fest faktiskt. Ja. Det blev, man kan säga att det var tre olika delar kan man säga att det var. Mm. Vi började på påskafton med att ha öppet hus på Elim då. Mm. För att då skulle vi bjöd in alla påstolp till tårtkalas. Just det. Och det kom väldigt många. Det var verkligen fest. Och då, man kunde också se då en utställning som vi hade, en fotoutställning på den här tiden från då, ja, från när församlingen började tills nutid då. Mm. Ni firade 100 år. Ja, precis. Vi firade 100 år. Och det var ju en hel del folk faktiskt som aldrig hade varit i kyrkan förut. Wow. Som tyckte det var jättespännande. Och, ja. Ja, men häftigt. Det får jag säga. Och sen då på själva påskdagen då. Mm. Då hade vi först en gudstjänst på förmiddagen. Som var en jubileumsgudstjänst. Delvis att man backar tillbaka och tittar vad vi hade gjort. Men också en framåtblick också. Alltså vad gör församlingen idag? Det var lovsångs. Och det var jättestark verkligen gudstjänsten var. Och då var det vår pastor Dan Blessed som, vad heter det, som ledde mötet. Mm. Och Sven Almqvist som predikade. Så det var kanon. Det var jättehärligt. Mm. Och sen efter det så var vi nere på kaféet åt lunch. Och efter sen vi hade lunch så hade vi klockan 3 hade vi då den här jubileumsfesten. Mm. Den var ju, alltså det var speciellt. För det var ju många som hade varit med i församlingen, som bodde på andra ställen och kom tillbaka också. Pastorer och det var liksom tillbakablick och det var också när det gäller musiken. Vi sjöng olika sånger, vi skulle sjunga någon från 20-talet till fram till... För vi hade ju en sångkör när vi var unga som vi kallar för 70-talskören. Och den skulle ju också sjunga nu då. Och sen också en kör som var ändå senare våra barn då. Mm. Blev unga då, 90-talskören sjung. Och, okay. Så var det minnen och kan man säga mer att det var så? Eller var det något mer? Jag har glömt.
Ja, men det var i alla fall väldigt feststämning, kan jag säga. Det var alla ser efter, åh vad härligt det var att få vara tillsammans, och Sand var så stark, och det var så mycket folk, hela Ilen var full med folk. Wow. Det är vi ju inte så vana vid nu för tiden. Nej. Det är faktiskt. Så det var verkligen fest, så att det var svårt att veta hur det skulle bli. Ja, för vi var ju ett gäng som har liksom jobbat med det här då, vi ett gäng i kyrkan då, som har jobbat med det, och det har ju varit mycket arbete kring det, och vi tänkte hur ska det bli, hur ska folk få plats? Ja. Men det blev bara så bra, och det var så starkt, alltså det kände jag. Gud bekräftar sig till sin församling. Ja. Precis, det var fint. Ja, det är ju underbart. Vi behöver bli bättre på att fira saker, tror jag. Ja, jag tror det med, faktiskt. Alltså. Ja. Det är otroligt att det är en kyrka som firar 100 år. Ja, det är faktiskt. Det är någonting värt att fira. Ja, är den här kyrkan, om man tänker idag, för de som inte känner till så mycket, så är det väl en... Det finns någon form av gemenskap där ute på ön, va? Ja, församlingen bildades 1924, som sagt, och det var på årsdagen som vi hade det helt öppet hus. Ja. Så att det var ju festligt så sett. Men församlingen har ju krympt. Vi är inte lika många som vi var som mest. Vi har varit uppemot 260 personer i församlingen. Wow. Och det är mycket på en liten ö som mest hade 575 personer. Just det, ja. Så det får vi tacka Jesus för. Ja, men idag på en gudstjänst kan vara 25-30. Ja. Mm. Och idag har vi det på ett annat sätt. Alltså, vi har ett samarbete med Betania församlingen på Rönning, eller Pingkyrkan Rönning som vi säger också. Mm. Och det gör det att det blir en annan dynamik också. Mm. Det, även om det är vatten emellan, så det känns bra. Jag är jättenöjd med det här samarbetet faktiskt. Ja, så att vi har mycket förmiddagsgudstjänster på Rönning. Ja. Och då har vi söndagsskolan på Rönning också. Ja, okej. Ja. Ja, det är ju väldigt bra. Om man inte är så många, det är skönt att få en styrka. Ja, men parallellt så har vi alltså även gudstjänster någon gång i månaden också hemma på ön då. Mm. Och det är för dem som har svårt att gå eller är handikappade eller någonting då, va? Så att... Och så veckan också. Under veckan har vi också... Ja, vi har ju bön och liksom bibelstudier och diverse... Mm. Det är mycket aktiviteter på den lilla ön, kan jag säga. Mm. Ja, det låter så. Ja. Tjejfika och gubbfika och så. Det är alltid härligt att höra. Vi pratar ju ofta på Vision Sverige om liksom den lokala församlingen. Det är väldigt viktigt. Mm. Och det låter ju väldigt härligt att höra dessa historier. Vi ska få höra ännu mer historia och ännu mer dåtid. Och lite framtid sen också, men vi börjar med dåtiden efter en sång. Så vi är strax tillbaka. The first time, every time, fix your eyes on the sun that looks on down and calls you up higher, higher. I need to let it go. Ah, ah. I need to let it go. Ah, ah. Kissing on my skin. It's so good, I know you.
Hej, tillbaka igen från Göteborg. Vi pratade med Kjell och Angela här från Ostol. Vi pratade om Elimförsamlingen där ute som har firat 100 år. Och vi ska nu gå in lite mer på det historiska perspektivet. Hur har det sett ut där ute på ön? Och Kjell ska ta oss med på en resa. Själv är jag historielärare och älskar detta med historia. Jag ser fram emot att höra lite, Kjell, från ditt hjärta vad som har hänt. Hur såg det ut från början? Ja, ön blev bebodd 1761. Mm. Och då kom man ända in från andra öster om Marstrand. Så det var inte med nutidens mått mätt så långt. Men det var ett stort steg då. Mm. Och varför bosatte man sig på Åstol? Jo, den stora sillperioden 1748 som hade börjat i området. Det var så mycket sill så att det var helt enormt. Havet kokade på vissa ställen. Okay. Wow. Och det gjorde det att det var en hamn, det var en fantastisk hamn som man upplevde, och så var det sillen då. Så god tillgång på de här båda sakerna gjorde det att man valde att bosätta sig där. Och den här ön, alltså populationen växte ju allt eftersom. Vi vet på 1870-talet så började komma väckelser runt om i området. Det var kanske inte den mest schartavanska delen av Bohuslän så här långt söderut som ändå Åstol ligger i Bohuslän. Men det var ändå att det började röra på sig. Mm. Och när vi pratade om väckelser, då pratade vi om 1908 första gången som det finns dokumenterat. Mm. Och det var i missionshuset faktiskt. Okay. Det var ungdomar som tog emot Jesus där. Mm. Och det var 25-30-tal eller någonting sånt som tog emot Jesus. Mm. Och nästa väckelse 1914, vad hände då? Första världskriget började. Just det. Sambandet, ja, det är svårt att säga, men i alla fall, det här pågick, det här världsliga, det fanns en nykterhetslås och de hade dans till exempel. Mm-hmm. Och det här var ju lite grann i konflikt med varandra. Ja, det är klart. Och sen kommer vi fram till 1923. Mm. Och då inträffar någonting alldeles exceptionellt. Mm. Man fiskade sill utanför området, alltså utanför kusten. Och man kom hem varje dag i stort sett. Mm. Och i januari månad 1923... Mm. Så blev det en riktig väckelse, som vi säger. Wow. Alltså från januari månad till någon gång under mars månad så blev 150 personer frälsta på en befolkning på 350-400 kanske. Och det var så starka gudsmöten så att när de var ute och fiska, nej, vi kan inte vara kvar i området, utan de skulle hem till väckelsemötena på kvällarna. Och det blev en riktig upprensning. Ja. Ett av kännetecknen på en väckelse, det är ju att man gör upp, alltså, som man har i ryggsäcken. Ja. Min broder kanske inte jag har pratat med de sista 5 åren, för han sa någonting ofördelaktigt som jag kanske till och med har glömt. Men jag kommer ihåg att vi var ovänner i alla fall. Det blev en kärlek, det blev en försoning. Det blev så starkt under den här korta perioden i väckelsen. Och fram på våren så sadlar man om fisket. Då börjar man fiska ute i Nordsjön efter plattfisk, alltså typ rödspätta och andra fina plattfiskar. Då. Och när man då hade varit ute kanske en vecka eller någonting så skulle man sälja den här. Och det gjorde man borta i England. Och då började vi prata om lite en annan inriktning, för att i England så kom man i kontakt med andra fiskebåtar, men också den engelska pingströrelsen. Ja. Och man började prata om dopet i anden och det här med vuxendop. Och det här tog fiskarna med sig hem. Mm. Och då blev det en konfrontation. För en del sa, det här har vi aldrig varit med om. Jo, jag kände mig så befriad och att man fick tala nya tungor och så vidare. Och det här pågick lite grann under hösten och det blev mer och mer infekterat. Mm.
Och då började en liten grupp som hade fått del av det här och säga så här att ska vi inte försöka starta en egen församling? Mm. Så fiskarna på Hönö hade en viktig del i bildandet av Elenförsamlingen som bildades den 30 mars 1923. Så det var liksom lite grann från den här början av Elenförsamlingen då, som från början var en baptistförsamling i ett halvår när det gick över som pingstförsamling då. Och det var en beslutsam församling, får jag säga. Mm-hmm. För att det första man såg till, det var det att man skulle värna om barnen. Mm. Söndagsskolan började samma år faktiskt. Mm. Och ett annat resultat av beslutsamhet, det var det att de sa att hur ska vi kunna ordna det här med gudstjänster? Mm. De höll till i ett privathus alldeles intill kyrkan som vi har idag på ön. Och kyrkan är alltså mitt på ön. Nästan den högsta belägna byggnaden. Men i alla fall, den 1 oktober 1924 så tog man beslut om att bygga en egen kyrka. Och det, med våra mått mätt så tar det ju ganska lång tid att bygga kyrka. Mm. Men till saken hör att då fanns det en person som hade kontakt med ett företag i Småland. Och det företaget hette Borohus. Mm. Så det fanns en färdig kyrka som fraktades först på järnväg och sen med båt ut till Åstol. Så den 21 december 1924 så höll man invigning i sin egen lilla kyrka. Wow, vilken grej! På 2,5 månader så hade man smäckt upp en helt ny kyrka. Ja, det borde stått i tidningen överallt. Här. Ja, det är gott. Breaking news. På. Ja, precis. Ja, häftigt. Ja, grymt häftigt att höra. Ja. Och församlingen, vi har ju dokument som beskriver det här. Och även muntligen har vi ju gått vidare med det här. Och vi håller faktiskt på att dokumentera från församlingens början till dagsläget egentligen. Men det var ju inga så starka väckelser som den 1923. Mm. Förrän egentligen efter andra världskrigets slut. Mm. Och nu hoppar jag väldigt långt fram till 1948. Ha. För den väckelsen, det var något exceptionellt också. På det sättet att den här gudslängtan, det här fröet var moget för väckelsen då. Mm. Det var fantastiskt. 1946 då hade vi en missionär som vi hade haft nere i Brasilien som kom tillbaks. Mm. Anders Johansson hette han. Och han var med Daniel Berg och de andra pingstpionjärerna i Brasiliens väckelse då. Och han kom hem till ön och han skakade på huvudet. Alltså, hur ska det här gå med församlingen ungefär? Mm. Finns det möjlighet för en fortsättning ungefär? Just det. Så att han var med och såg till så att vi fick en föreståndare. Mm. Och den första föreståndaren heter Karl Eliasson som kom utifrån dem. Och det är lite roligt för hans dotter hade vi med på jubileet. Förra veckan. Mm. Ja, häftigt. Ja. Och den väckelsen, den var jättestark 1948 också. För att precis som det var 1923, alltså det här med att man hade oförsonligheter. Mm. Det blir en riktig, alltså en väckelse, det är ju inte bara någonting som sitter på ytan, utan det går ju på djupet i folklagren också. Så att det var så tacksamt. Påverka hela ön. Ja, hela ön. Och får jag säga då, det här spred ju sig lite grann till både närområdet. Och det var till och med så att fiskarna som höll till längre bort mot Öckre och bort igenom det. Vid ett tillfälle så upplevde de som att det brann över Åstol. Mm. Det var som eldslågor som man kunde se över ön. Wow. Och det vill man ju uppleva igen faktiskt. Inte bara på den här lilla ön.
utan i vårt hela land, längs hela kusten och vårt land. Ja. Det här är ju någonstans de som upplevde det 23, deras barn kanske som växer upp då. Ja, det var det ju. Så att, i en ytterligare våg. Väldigt häftigt, för så är det ju ofta. Gud behöver möta på nytt, så man kanske... Absolut. Det blir ju häftigt. Hur ser det ut efter detta då? Efter 48 och framåt, har vi någon koll på vad som händer? Ja, det har vi ju. Det var inte lika starka väckelser, kanske man inte kan säga, utan det var... Folk kom med och så vidare, och egentligen så, om vi då får hoppa framåt lite grann till början på 60-talet, då var det en ungdomsväckelse igen faktiskt. Numerären var inte lika hög som de andra, men väckelse, det är ju när någonting går på djupet och det är mer än jag som är berörd, som jag sa förut. Ja, exakt. Så att vi håller på faktiskt att dokumentera det här. Ja, det vi har intervjuer och så vidare med folk. Vi har ju vi kan gå efter protokoll och så vidare, men man vill ju passa på medan de här lever. Ja, såklart. Ja. Så det känns riktigt bra. Har vi någon näring som lever från 23 kanske, men från det här 48 med elden över och ön, har vi några sådana? Vi har mig vetligt skrivet, va? Vi har ju berättelserna har vi ju kvar. Ja. En av de första som blir andedöpta spelar vi in faktiskt för inte så länge sedan. Ja. Så att det finns ju dokumenterat. Och det här längtar vi efter igen. Ja, exakt. Och där sätter du ju lite huvudet på spiken. Liksom. Att allt det här vi talar om här ikväll. Någonstans så är det ju inte bara för att ha en mysig historielektion. Nej. Utan det är ju för att en eld ska tända, så vi vill uppleva samma sak igen. Mm. Eller på ett nytt sätt. Men samma kraft. Och inte minst när det gäller försoning. Alltså att vi spretar och vi blir osams med varann och så vidare. Och, när Guds väckelse kommer, när Guds kraft drabbar oss, och då är det ofta en väldigt tydlig reaktion. Vi kommer, liksom, vi försonas, och Guds kraft berör ju fler delar än bara, som du sa, väldigt djupt. Har du något mer ni vill tillägga här kring? Jag skulle kunna bara kort berätta lite grann ifrån. Här finns ju mycket dokumenterat redan idag faktiskt. En som var med på den här tiden heter Teofil Engström. En predikant, musiker. Han kom dit för de skulle bara vara någon vecka och spela och sjunga. Men de blev kvar 4 månader eller någonting sånt. Och han har bland annat gett ut en bok som heter... det är så stort på huvudet nu. Jag har den här framför mig. Nej. Men hur som helst. Då har han beskrivit lite personligheter. Och om jag bara får... Ja, kör. Får jag berätta lite grann? Absolut. Hur man kan uppleva saker och ting. Och det var en person som kom ifrån ett närliggande samhälle. Och det var en förtroendeman. Han var fiskarnas förtroendeman här då. Han satt längst bak i lokalen. Och verkligen upplevde den helige ande. Alltså. Men han vågade ju inte gå fram. Och han såg mycket olyckligt ut, skriver Teofil Engström. Men han säger också, Teofil, att det var en stark väckelseatmosfär i lokalen. Och pastorn som skulle predika, han kunde inte predika riktigt, utan han nästan grät sig genom vittnesbördet som det nästan blev. Men så i slutet på mötet, då tog den här härlige mannen, han stegade fram till första bänk. Och då behövde han få förbön. Och då sa han så här: jag kan inte gråta, men jag vill bli frälst. Jag är van att tala, så om jag får bedja med förståndet så vill jag det. Han blev härligt frälst. En annan som upplevde att Herren talade mäktigt till honom på ett väckelsemöte, men han vågade heller inte ta emot Jesus. Märkliga karlar, kan man tycka. Men mötet fortsatte, och det var ju både det var bön och det var ju lovprisning på olika sätt.
Och helt plötsligt så upptäckte hans fru att var är min man? Mm. Så hon hittade honom inte i kyrksalen. Hon gick ner i källarvåningen. Och under en massa bråte så hade hemmannen gömt sig. Hon fick han på benen i alla fall. Och gick upp med honom tillbaka i kyrksalen. Ja. Och det var en sån stark andlig kamp i hans liv. Ja, visst. Han liksom stod och vaggade fram och tillbaks. Skulle jag våga ta steget? Mm. Och det gjorde han. Han tog steget. Och ungefär i samma ögonblick som han gjorde det, då hade han en keps under armen. Mm. Och den slängde han iväg med fart. Och det finns två versioner av det här. Ja. Så antingen så träffade han rullgardinen så den for upp med fart. Eller också slog han ett hål i rutan så att kepsen fann på utsidan. Jag har hört båda versionerna. Någonting hände där i alla fall. Så jag vågar inte gå i god för vilken det är. Men så har jag den tredje då. Ja. Och det här är nästan starkast utav alltihop. Det var en beskrivning över en man som mötte Jesus. Mm. Alltså synligen. Mm. Och det här var ute på en fiskebåt på havet. Mm. En tisdag var det här. Mm. Och det var så starkt för att när man arbetar på en fiskebåt, är det ganska små båtar med mycket folk, mycket tajt. Man var tillsammans, man åt mat, man bodde med begränsad yta. Mm. Och givetvis, vad pratar man om? Man pratar om väckelsen. Ja. Det var flera nyfrälsta på den här båten. Ja. Och man spelade och sjöng, det var en som spelade dragspel till och med. Man spelade och sjöng väckelsesånger som man sa. Ja. Och det här var så starkt så att den här mannen som hette Einar, får jag säga. Mm. Han tyckte det att kan det här vara något riktigt egentligen? Mm. Är det någon substans i det här? Mm. För de ser ju väldigt glada ut. Han har märkt ju skillnaden. Ja, det är klart. Då och det som var nu för han. Så att han står uppe i styrelsen då. Och så säger han så här till Gud. Om du finns så visa dig för mig. Ett ganska djärv bön. Ja, verkligen. För helt plötsligt så ser han en gestalt ut på vattnet. Oj. Wow. Som kommer emot båten. Ja. Och kommer över relingen på båten. Ja. Kommer upp i styrhytten. Mm. Visade sin törnemärkta panna. Sina genomstugna händer. Mm. Och det fick konsekvenser. Ja. Vad hände? Jag tänker mig. Jo, de där som var längre ner i båten och spelade och sjöng. De märkte att det hände ju någonting speciellt i båten. Mm. Helt plötsligt så började båten uppföra sig på ett helt annorlunda sätt. Och de tänkte, har den sprungit läck? Eller vad är nu detta för någonting? Så de fick avsluta bön och lovsången där nere. Och kom upp i hytten. Och vad såg de i hytten? Jo, Einar hade böjt knä. Och båten hade inte sprungit läck. Mm. Men Einar hade fått ett möte med en levande Jesus. Wow. Mm. Ja, jag blev riktigt rörd. Ja. Men liksom, det förändrade Einars liv. Ja. Mm. Och det förändrade hans liv så mycket så att vi kan inte hålla på och fiska, sa han. Vi kör i land. Mm. Så de körde hem. De lossade fisken. Mm. Och för de skulle upp och vittna. Mm. Han vittnade 5 gånger om samma sak. Jag har sett honom, sa han. Mm. Och det jag säger här nu, det är alltså från den här boken Theofil Engströms under växlande dagar och år. Mm. Ett möte med Jesus förändrar. Helt så starkt alltså. Och från det att han satt nätt och jämnt vågade sig in i kyrkan så hamnade han på andra bänk många möten senare. Mm. Så Jesus förändrar. Ljuvligt alltså. Ja. Wow, tack. Och du som hör det här,
idag. Vet du vad Jesus är densamme? Mm. Eller hur? Det här är så inspirerande och jag blir så rörd och upplever Guds närvaro väldigt, väldigt påtagligt här i studion. Och vår bön är att du också ska göra det där du är. Mm. Där du är, där hemma hos dig. Och vet du vad? Vi ska ta en lovsång här nu. Efter vi kommer tillbaka så ska vi tala lite om väckelse idag. Vad mina vänner här tänker kring det. Och så ska vi be för dig och tillsammans med dig för detta också. Vet du vad? Jesus är verklig och han älskar dig och han vill möta dig där du är idag. Du kanske är ute på en båt eller i ditt sovrum eller ute och går, vad vet jag. Men Jesus är verklig. Han älskar dig och han vill möta dig. Vi tar en lovsång och så ses vi snart igen. Son of the living God.
Välkommen tillbaka. Jesus, the son of God, sjunger Edward John här. Och det är honom vi pratar om här ikväll. Det är honom vi presenterar och vi minns och vi tar det vidare till nutid. Mm. Vi har Kjell och Angela med oss här från Åstol som har firat 100 år jubileum. Och vi har Kjell har framförallt pratat om väckelsen, skeenden under århundradet som har gått. Och vi ska ta det lite vidare här och in i nutid. Angela, under 70-talet så sker det vissa saker om du vill. Ja, under 70-talet då var jag ju tonåring och vi var väldigt, väldigt många ungdomar som var med i församlingen. Mm. Vi hade en stor kör, en kör som vi var över, tror jag, 30 personer och vi åkte runt på olika platser också och sjung och evangelisera och var verkligen tända för Gud. Alltså. Och man kan säga de här väckelsemötena som vi hade på söndag kväll, man ville verkligen inte missa dem. Alltså. De var så viktiga för att det var då verkligen som vi kände att Gud var så nära. Och vi som var unga då, en timme innan mötet så låg vi liksom och bad till Gud för alla de här som inte var med, som gick där på vägarna och vi tänkte liksom, de måste ju bli frälsta och vi bad. Och det var starka möten, för det var oftast någon som blev frälst och vi bad verkligen att folk skulle bli frälsta. Vi var så taggade för det, som man säger idag. Alltså, det var verkligen, häftigt alltså. Det var så starkt. Jag upplevde att vi som var unga, vi kunde liksom inte missa det här söndagskvällsmötet. Och det kom folk från, det har berättats för mig från Dyrin också, liksom berättat att det här var så starkt. Mm. Och sen så var vi ju flera stycken som arbetade eller läste in i Göteborg. Men vi kunde ju inte åka iväg, utan vi satte resväskorna i tamburen. För att sen efter det, när mötet var över, då kunde vi åka iväg. Så att det har verkligen präglat oss. Alltså det, ja. Och under den perioden, Kjell, blev ju du frälst också. Ja, du hoppar ut mig då. Jag blev frälst 1971 november. Och för mig så var det också en kamp faktiskt. Det, min bästa kompis blev frälst ett år tidigare och jag tänkte, hur kunde han göra på det sättet? Alltså vi som hade gillat dåtidens musik med Steppenwolf och så vidare. Wow, hur kunde han göra så? Men efter ett år så fick jag också kapitulera. Och det var en kärlek man upplevde för Jesus och från församlingen också. Och vi växte ju upp, som sagt var där, och vi gifte oss så småningom, bildade familj. Och sen blev jag den här Mr. Lagom på något sätt. Mm. Inte för mycket och inte för lite, utan på vägen, men inga ytterligheter på något sätt. Och jag var den personen tills för 13-14 år sedan, då Herren verkligen tog tag i mitt liv. Alltså. Mina värderingar, någonting hände. Jag var överallt. Jag har varit mycket engagerad i föreningsverksamhet. Nu pratar jag om för samhällets överlevnad och så vidare. Jag tillsammans med några stycken, vi var på barrikaderna. Agerade både i politiska sammanhang men också i samhällsfunktioner och så vidare. Men helt plötsligt upplevde jag, nej, det här ska inte jag hålla på med. Och där och då så började en process i mitt liv som pågick under flera år. Tills jag fattade, nej, det här, jag ska inte hålla på med det här. Och då låg Herren en längtan i mitt liv efter något nytt. Jag nöjde mig inte med det gamla mannat längre. Jag hade varit nöjd med det, men för mig så blev det så starkt. Kjell, det här ska du inte hålla på med längre. Du fick en väckelse. Ja, det blev en liten väckelse, en stor väckelse i mitt liv. Men det var också det att han gjorde en makeover, alltså på mitt sätt att tänka. Med musik, jag har alltid haft musik, radio som har spelat i bakgrunden. Ja. Helt plötsligt så, jag får komma tillbaka till när jag blev frälst. Min bästa kompis, han slängde sina LP-skivor. Och jag kunde inte begripa, hur kunde du göra så? Men den samma upplevelse gjorde jag så mycket senare. Man kan inte hjälpa, man är lite sen ibland utvecklingen. Men hur som helst, han la en ny lovsång i mitt liv. Wow. Och det var så starkt, för att jag älskar lovsång idag. En gammal gubbe,
Jag har förstått lite grann vad det innebär. Mm. Och det är inte jag ser ner på andra. Nej, nej, nej. Men jag har fått en ny lovsång med mun. Mm. Och det är jag så tacksam över. Det var kortversionen detta. Ja, underbart. Mm. Många som ser på det här har kanske inte upplevt det ännu. Man känner att man går i julspår. Mm. Man är frälst, man har en tro. Mm. Men det påverkar inte jättemycket ens liv. Mm. Inte ens beslut. Liksom inte ens familj, utan man är troende, men man har en längtan efter mer. Tror ni, liksom, utifrån det vi har pratat om, tror ni att väckelse är möjligt igen i Sverige idag? Absolut, absolut. Och man ser tendenser. Mm. Men samtidigt som de här fiskarna som var i England 1923, de förkastade inte det här nya som kom. Mm. Alltså det är lättare att säga, så gjorde vi förr, det var så bra. Ja. Men jag brukar säga, bakrutan får aldrig bli större än framrutan i våra liv. Exakt. Alltså att vi vågar utmana, jag tänker på Azusa Street 1906 när de tog emot den helige ande. Mm. Vi hade Ashbury i fjol, början på året. Exakt. Alltså istället för det att man rackar ner på saker och ting, pröva. Mm. Mm. Exakt. Kommer det här från Gud? Eller var kommer det ifrån? Det vi hade en väckelse i Sörlandet på Norge fjol somras. Mm. Och det var i all enkelhet. Mm. Det var inte en massa rökmaskiner eller countrymusik eller med hattar eller någonting löjligt. Nej. Utan det var äkthet. Ja. Och det är det som vi måste pröva. Verkligen. Ja. Och det skapar en hunger och att lyssna på det här upplever jag. Jag tror att du upplever det samma hemma. Det finns ju... Men vad tänker vi? Vad kan vi som kristna göra? Alltså många kanske hungrar. Vad kan man göra? Praktiskt. Har ni några bra tips? Vad gör ni? Naturligtvis umgås med Jesus och söka oss närmare honom. Jag tror också att det är väldigt viktigt att man skapar relationer med människor utanför det. Alltså, så tänker jag mycket på den här ön vi bor, att man liksom verkligen skapar relationer. Mm. För att när man ser det, liksom, att man kan vara öppen mot varandra och liksom mer transparent, och liksom, så tror jag att man öppnar upp för något som också gör att att man kanske ska komma lite djupare också med det här, liksom, att det finns något mer. Mm. Faktiskt. Jag tänkte väldigt mycket att Gud, han talar ju till människor. Mm. Och alltså just när det då, att vi ska få bli vägledda, att nu är det någon här som verkligen Gud säkert har talat till innan. Mm. Så jag vet att här ska jag prata mer. Så man inte liksom slänger sig på folk hur som helst. Utan att ha respekt för att den helige ande är verksam i den här personen just nu. Så tänker jag lite att det måste vara. Och han är ju en ljuvlig gentleman. Ja, verkligen. Så han har varit i våra liv. Han tvingar inte dig på. Liksom, men när du vill, när det finns någonting i dig som sträcker sig, då är han där. Men jag tror vi får be om den här längtan. Att vi får den här längtan. Mm. Och att vi inte... Liksom, för det är så lätt att vi stagnerar. Att vi är nöjda med det som är just här och nu. Mm. Och det är inte så att vi ska nästan bli andligt dopade. Det är inte det jag säger. Utan det är mer faktiskt att vi söker Herren i ärlighet. Mm. Att vi vågar pröva, vad vill du, Herre? Mm. Och framförallt kanske att vi sitter inom kyrkans fyra väggar och fortsätter att be bönen, Herre, sänd syndare med öron. Mm. Vi ska vara det folket är. Ja, det var. Men vi behöver kraft. Mm. För utan kraft så har vi inget att komma med. Nej. Nej, jättebra. Och det är ju alltid de här dubbla sidorna. Vi behöver be och vi behöver möta människor med kärlek. Jag tycker ni exemplifierar, heter det. Mm. Svenska. Detta är väldigt bra genom det ni säger. Mm. Alltså när du talar om det här med att människor vill inte missa mötena. Man vill inte missa bönor. Man kan inte ens jobba, liksom. Man vill inte ens åka in och plugga för att Gud gör något verkligt. Mm. Alltså jag tror att jättebra det du sa där om det som skedde i USA. Alltså att vi inte fördömer det, utan vi är så hungriga efter Gud. Är Gud där? Bekänner sig Gud till ett verk? Låt oss inte tala ner det. Men jag tänker också liksom att Gud gör ju saker som vi inte alltid märker och ser. Mm. För att jag såg inte riktigt, jag har ju alla år bett liksom att... Mm. För jag har alltid älskat det där när Gud får komma starkt och liksom vara med på sina härliga möte. Och själv var ju alltid livrädd för om det blir för härligt och för, på den
Det var lite så kan man säga. Och då så när jag märkte liksom att Gud började göra någonting med honom. Mm. Det var någon person som sa till mig att jag som hade pratat med honom lite grann och säga om Gud och om Bibeln och sådär. Så jag, men jag går inte att prata så mycket djupt med Kjell om sånt just så. Han är på väg, sa något med. Jaha, tänkte jag liksom. Men jag såg det ju liksom på många saker och det förändrades allting hemma hos oss egentligen. Mm. Våra relationer och allting sådär. När Kjell fick det här. Mm. När Gud gjorde detta med honom och det var bara så tacksam över det. Så att det tror jag att Gud kan göra med vem som helst. Faktiskt. Verkligen. Det, att möta oss oväntat ibland. Vi tror det inte. Jag trodde aldrig att Kjell skulle ha ändrat sig. Nej. Och liksom faktiskt inte. Utan, ja. Men så jag tror att Gud kan möta med vem som helst. För han gör saker i våra hjärtan som vi kanske inte alltid ser. Amen. Det är så. Och det är ord rakt hem till dig i din tv-soffa ikväll. Eller vad du tittar på detta. Gud kan möta dig och den du ber för. Så det, ta verkligen till dig det, uppmuntrande ord. Och väckelse talas ju inte om i Bibeln, men det talas om otroligt mycket människor som blir förvandlade. Mm. Och många som blir frälsta. Och vi behöver både och. Du och jag behöver bli förvandlade varje dag, komma närmare Jesus. Mm. Och så behöver vi nå ut till de som inte ännu har mött honom. Och det är ju dubbelbottnat och väldigt härligt. Mm. Vet ni vad, tack att ni kom hit. Kjell ska få dela lite ord från sitt hjärta här alldeles strax till dig som är med här online. Eller som ser det i efterhand. Men tack så mycket att ni kom. Gud välsigne er och hela ön ni bor på och kyrkan där ute. Det ska bli spännande att se vad som sker framöver. Ut och se. Vi tar en lovsång, sen kommer Kjell dela sitt hjärta några minuter. Och sen så kommer han be en bön för dig som tittar också. Sen ska vi gå vidare i programmet, men där är vi just nu. Gud välsigne dig, häng kvar. Jag vill ge dig en blomma som en gåva. Jag vill ge dig en salva till ditt sår. Jag vill ge dig det bästa som jag äger. Jag vill ge dig det där jag kan ge. Men om musiken är det enda du behöver, och musiken är det enda som är något värd, då är tonerna lika döda som ditt hjärta. Då är livet som du lever inget liv. Vill du ta emot den blomman från honom? Den är blodröd, den växte vid hans kors. Kanske att en tår i ögat och där blänker. Ja, när han ser att ljusar jag och tog emot. Hit det gäller. Om livet som han går inte är något värd, då är orden lika döda som våra hjärtan. Då är livet som vi lever inget liv. Den är blodröd, växte vid hans kors. Kanske hjärten tål i ögat och där blänker. När han ser att du sa ja och tog emot. Och tog emot.
Ja, när han ser att du som jag och tog emot. Ja, när han ser att du som jag och tog emot. Ja, när han ser att du som jag tog emot. Ja, vi har ju samtalat i studion här och försökt beskriva en händelse, eller händelser egentligen, ett skeende på en liten ö i Bohuslän. Ett fiskesamhälle där folk valde att bosätta sig för många år sedan. Jag vill dela några versar ifrån Johannes 21 med er ikväll här. Så i Jesu namn så läser vi från det 21 kapitlet i Johannes. Därefter uppenbarade sig Jesus än en gång för lärjungarna. Det var vid Tiberias sjö. Och det gick till så här. Simon Petrus och Thomas, som kallas för tvillingen, Natanael från Kana i Galileen, Zebedeus söner och två andra av hans lärjungar var tillsammans. Simon Petrus sa det till dem: jag ger mig ut och fiskar. De andra sa det: vi går också med dig. De gick ut, steg i båten, men den natten fick de ingenting. Tidigt på morgonen stod Jesus på stranden, men lärjungarna visste inte att det var han. Jesus sa det till dem: mina barn, har ni något att äta? De svarade: nej. Han sa det: kasta ut nätet på högra sidan av båten så ska ni få. De kastade ut näten och nu orkade de inte dra upp det för all fisk. Den lärjungen som Jesus älskade sa det då till Petrus: det är Herren. När Simon Petrus hörde att det var Herren, då tog han på sig ytterplagget, för han var lättklädd, och kastade sig i sjön. De andra lärjungarna kom efter i båten. Det var inte långt ifrån land. När de kom i land fick de se en glödhög och fisk som låg på den och bröd. Jesus sade till dem: bär hit av fisken som ni har fått. Simon Petrus steg i båten och drog in nätet. Det var fullt av stora fiskar, 153 stycken. Och fast det var så många gick inte näten sönder. Jesus sade till dem: kom och ät. Ingen av lärjungarna vågade fråga honom vem han var. De förstod att det var Herren. Jesus gick fram och tog brödet och gav dem och likaså fisken. Detta var tredje gången som Jesus uppenbarade sig för lärjungarna sedan han uppstod från de döda. Av det här sammanhanget så förstår vi ju att det var någon gång efter påsken år 33. Petrus och hans bror Andreas och flera av Jesu lärjungar var tillbaks från Jerusalem. Och det är en ganska lång sträcka mellan Jerusalem och Tiberias sjö, eller Galileiska sjön som den också heter. Och det var i samma område som Petrus bodde i tidigare. Och det som är lite fascinerande för mig i alla fall är det här, att han gick tillbaks dit han var född och började utöva samma typ av fiske som han kunde. Det är inte alltid man får fisk, och det visste Petrus. Men någonting blev förändrat i hans möte med Jesus. Han hade gått 3 år tillsammans med Jesus. Han hade sett sjuka bli helade. Han hade sett, det var bröd under flera gånger. Och stora skaror som följde Jesus i detta. Han hade fått 3 år med den bästa undervisningen av den bästa läraren. Och Petrus var ju den som de andra lärjungarna puttade framför sig lite grann när de skulle fråga någonting.
Och Petrus var ju inte rädd för att fråga heller eller göra någonting. Han var den som vågade hoppa över relingen. De andra vågade inte. Men Jesus såg potentialen i Petrus. Och fastän han hade knappt en månad tidigare sagt att han skulle aldrig svika. Han skulle aldrig förneka. Så hade han ju ändå gjort det här. Och jag tror, det är bara ett antagande, men det här kan ha satt sig lite grann i Petrus sinne. Men nu kom han tillbaks till Galileiska sjön där han var så känd. Och en fiskare, vi har pratat om ett fiskesamhälle som heter Åstol. Och fiskarna var ganska säkra. De visste var fisken gick till och vilka metoder, fångstredskap man skulle använda. Så det här var ett trossteg som han tog, Simon Petrus här. Och han gjorde som Jesus sa. Och vad hände? Jo, nätet blev ju fullt av fisk. Det står till och med antalet hur många fiskar det var. Jag hade förmånen i fjol och besöka det här området. Och det första vi såg när vi kom ner till vattnet, det var en jättestor fisk. Men Jesus såg förbi Petrus till kortakommande och misstag. Han brydde sig om honom. Och han förlät honom. Och han återupprättade honom. Mina misstag, för jag gör misstag som alla andra, de kan Jesus förvandla från svaghet till en styrka längre fram i livet. Och trots att vi står upp i kanske jobbiga saker, för det gör vi. Vi är människor och vi möts av olika prövningar. Så vill ändå Jesus möta oss. Och just nu så vill han inget hellre än möta dig där just du är. Och ha det i åtanke, hur många gånger vi än har svikit, så sviker inte han oss. Han återupprättade Simon Petrus och han söker dig idag också. Amen. Jag ska be en kort bön. Herre, tack att du var med Petrus i det här sammanhanget, Herre. Och tack att förmånen att du kan använda oss, att du kan komma till oss i den situationen vi befinner oss. Tack att du känner oss. Du känner oss både utan och innan. Innan vi har tänkt tanken, Herre, så vet du det. Men nu vill jag överlåta mig och oss till dig i den här situationen, Herre. Och jag ber för den person som kämpar, som tycker att det är svårt. Tack att du har en plan för den personen också. Vi ber så i Jesu namn. Amen. Your presence, Jesus, is all I'm in pursuit of. It's just to be with you. How I love to be with you. Your presence. Thank you.
Välkommen tillbaka, kära vänner. Vi har en härlig kväll tillsammans här från Göteborg ikväll. Innan vi går vidare med två av mina andra gäster den här kvällen så ska vi bara påminna och pålysa om att du kan vara med och stötta kanalen även ekonomiskt. Du ser nedanför mig. Där så ser du ett swishnummer, vipsnummer och ett plusgironummer. Där kan du vara med och ge. För det kostar pengar. Vi sänder live flera kvällar i veckan på Facebook och på YouTube sänder vi också. Och sen så har vi ju det här med satelliten som kostar pengar naturligtvis. Så vill du vara med och ge så uppskattas det väldigt, väldigt mycket. Stå tillsammans med oss. Alla kan ju inte sitta i en studio men alla kan vara med och bidra på något sätt. Det står att Gud älskar en glad givare. Känner du att du uppskattar kanalen, det arbete som sker här och att vi ska kunna göra ännu mer? Vi vill ju kunna åka och sända och spela in och göra ännu mer saker. Det finns ingen gräns för all kreativitet som finns och människorna som jobbar bakom den här kanalen. Och vill du vara med och se till så att det fungerar rent ekonomiskt så får du hemskt gärna vara med och ge. Swisha in, vipsa in eller skicka via plusgiro. Så är vi otroligt tacksamma och glada för detta. Och Gud välsigna dig för det. Det är först och främst honom vi ger till, eller hur? Och han kan väl välsigna oss med allt vad vi behöver om vi är med och ger. Så känn dig fri och vill du vara med så gör gärna det. Amen, amen. Vet ni vad vi ska ha med oss? Två människor här via länk. Två underbart härliga människor som vi ska få bekanta oss med. Vi ska se hur det tekniska fungerar i detta. Hur ni ser och hur jag ser. Jag tror att de ska komma med på väggen bredvid mig här. Där ser vi dem. Kolla. Hej, ja. Välkomna till Sverige. Ja, kul att vara med. Tack. Kan inte ni bara kort berätta vilka ni är så folk får lära känna er lite där? Och vad ni kollar ifrån? Ja, men jag heter Patrik och jag kommer från Sverige, från Tjörn på västkusten.
alldeles bredvid Åstål. Det var väldigt roligt att höra berättelserna som Kjell och Angela delade med sig av. Och vi är också pastorer i en församling i Stenungsund. Ja, och April heter jag. Gift med könpojk Patrick här. Jag är från USA. Vet faktiskt. Och så det är hur jag hamnade i Sverige också. Det är vi glada för. Ni är ju också pastorspar på i min kyrka då. Kristet Center Väst i Stenungsund. Och ni sitter på kör nu då också, gissar jag. Ja. Mycket körnfokus idag. Ja, det är bra. Det är härligt. Jag ska också säga det. Vi har ju ett gäng tittare här som är med. Det är några som skriver in. Karina är med oss från Motala. Torgny är med oss. En Maria tittar på oss. En Ramon. Vi har flera. Det är en interaktiv sändning. Så jag vill bara egentligen påminna oss att vi ska be här i slutet på den här sändningen för dig. Har du något bönämne när du vill, så jag och mina pastorer här kommer vara med och be för dig här. Så skriv gärna in. Kommentera gärna. Det är så härligt med interaktiviteten. Liksom. Jag sitter ju här i ett rum med massa kameror. Nu har jag fått med mig trevliga människor här, men det är så kul när du som tittar med och skriver. Du kanske är glad för något. Dela gärna det. Det är alltid väldigt roligt. Är ni glada för något? Ja, det är vi. Vi är glada för att prata med dig, David. Ja, vad roligt. Ni är alltid så positiva och glada. Vad jobbar ni med annars då? Vad gör ni på fritiden? Förutom när ni är i kyrkan. Ja, jag har min fritid. Jag är förskoleklasslärare i min fritid. Och jag är stenhuggare på min fritid. Stenhuggare är det. Ja, men så att, i vår församling så har vi sagt att vi inte ska ha några anställda. Och därför är alla som jobbar i församlingen volontärer. Och det innebär då att vi har ju andra jobb bredvid. Och vi försöker istället att jobba i team tillsammans. Och det är, alltså det är lite annorlunda. Men så jag jobbar med sten på dagarna och är på bjuda med barn på dagarna. Härligt. Det är många stenhjärtan i kyrkan som ni får jobba med också då. Så. Inte i vår kyrka. Ja, men vad härligt. Jag frågar om ni kunde vara med ikväll för att prata lite om. För ni har gjort någonting som kanske inte de flesta människor har gjort. Helt säkert så har inte de flesta människor gjort detta. Och ni har ju varit missionärer. Stämmer det? Ja. Ja, det stämmer. Ja. Det är ju, om man tar den grova bilden först. Varför blir en körnpojk missionär? Ja, det är ju Gud som kallar och drar i oss. Ja, jag tror att han har en kallelse för var och en av oss. Och, alla har väl olika vägar att gå. Men för min del då så var det att jag fick en profetia över mig i Stenungsund. Jag var på ett möte där och den här mannen, han såg mig resa omkring i Asien. Då. Han sa att anledningen att jag är så lång är för att jag ska kunna predika evangeliet utan att behöva stå på en låda. Men jag tog fasta på det. Och jag tog, det fastnade liksom i hjärtat. Och jag började ta praktiska steg också. För att undersöka vad fanns det för möjlighet. Vad fanns det för olika missionsorganisationer och så här. Och till slut så hittade jag UMU som är i Chile, det är ju bara några mil härifrån. Och jag mötte UMU och sen så sa de att du måste göra en lärjungaskola först för att kunna jobba inom UMU. Och då så undrade jag var kan jag hitta en sån skola, och då skickade de mig en massa information. Då valde jag en skola i Taiwan, så jag sålde allt jag ägde och flyttade till Taiwan. Wow. Ja, April, du kan säga att du valde missionsvägen. Ja, jag växte upp i en kristen familj. Och jag har 8 syskon också.
Och mina föräldrars dröm hade alltid varit att vara missionär själva. Mm. Men nya barn, det var inte så väldigt lätt att få det gjort. Mm. Så, men drömmen, den frö liksom var i mig från liten. Mm. Och jag hade en morbror som var missionär i Sydamerika. Han ofta kom och hälsade på oss och åt middag och berättade vad han hade varit med om. Och han berättade mig en gång någon skulle försöka döda honom för sin budskap. Och han kunde inte dra i vapen. Han bara blev förlamad i hela handen. Och sådana spännande berättelser. Mm. Och senare kom han som troende till min morbror och berättade. Jag försökte döda dig, men Jesus har räddat mitt liv. Liksom sådana fantastiska berättelser växte jag upp på. Och det var liksom det bästa jag kunde tänka mig att göra med mitt liv. Att vara någon annanstans och få berätta om Jesus för andra. Ja, det är så häftigt. Det är så häftigt att höra. Ni är ju sådana människor även idag liksom, när ni är i Sverige. Att ni älskar människor. Men ni var alltså i Mongoliet. Vi har inte kommit dit riktigt än. Vi har sagt att konstaterat att ni var i Asien. Men ni flyttade alltså till yttre Mongoliet. Ja. Ett land insprängt mellan Kina och Ryssland. Eller hur? Mm-hmm. Jag googlade lite kort här. Så här, det finns 2 miljoner hästar i Mongoliet. Och 3,3 miljoner människor. Ja. Och ytan är 3 gånger så stor som Sverige. Ändå borde bara 3,3 miljoner. Ja, hur är Mongoliet? Kan ni beskriva det lite för de som inte har varit där? Ja, det är ett fantastiskt land. Jag tror både jag och April, vi är så tacksamma att vi har fått bo i ett land som Mongoliet. Ett väldigt spännande land. Men som du förstår så är det ju mycket vidder, mycket öppna marker, och jag som kommer ifrån havet, jag trivdes där, och där man fick samma känsla som när man tittar ut över havet, det fick man i Mongoliet när man såg ut över steppen, och det var man såg hela horisonten, och det var en fantastisk känsla. Men Mongoliet är ett väldigt stort land, och människor lever mycket på att ha djur, och de har ju små tält som de bor i oss traditionellt. Jag tror att nästan en tredjedel av befolkningen bor fortfarande så här, att de bor i tält och så flyttar de 4 gånger om året, och så tar de med sig sina djur, och så får de djuren flytta till bra betesmarker hela tiden. Så 4 gånger om året så flyttar man dem till de här olika ställena för att djuren ska växa till sig och få näring. Men det är ett väldigt kallt och kargt klimat, så att de är härdade människor. Så att det är väl lite grann om hur det är att bo i Mongoliet. Vi bodde ju i lägenheten i en stad, men många människor lever fortfarande i tält, och det är ju väldigt kallt klimat. Så att de blir väldigt... människorna blir väldigt härdade genom allt som de får uppleva. Så att det är ju en helt annan situation än den som man är van vid i Sverige. Ja, det var väldigt kallt på vintern, verkligen. Det kunde vara svårt till och med att hålla ögonen öppet när det är 40 minusgrader. Wow. Ja, ögonfransarna vill frysa ihop. Inte precis bad och sol. Eller nej. Sol var det, men inte bad. Mm. Ja, det var ju väldigt mycket sol. Mm. Ja, häftigt. Så det, men det som man kan säga om Mongoliet andligt också, det är ju att det var ju en satellitstat till Sovjetunionen under 70 år. Det året som det öppnade upp då, 98, eller 92, så det var ju eller 89, när efter Berlinmuren föll, så öppnade landet upp, och det var ett vakuum i landet.
För ingen hade ju fått ha en religion, och det här vakuumet, det var alltså när människor började tala om Jesus, så var det väldigt många som gensvarade och tog emot Jesus. Så att det finns en väldigt stark växande och härlig församling. Ja, häftigt. Ni var ju där också med barn. Ja. Eller? Ja. Det måste vara speciellt. Det finns ingen försäkringskassa och barnomsorg på samma sätt. Nej, helt annat. Och de än idag är så tacksamma att de fick vara med om det. Mm. Det var verkligen härligt. Mongolia verkligen älskade barn och älskade vara barn. Så de var väldigt populära. Och min dotter, hon sa, mamma, jag kände som jag var som en rockstjärna där, för alla tyckte om mig. Men det verkligen var en, när vi åkte dit först var det bara vi, och sen fick vi liksom också lära oss och lite på Gud och ta hand om våra barn, och det gjorde han helt fantastiskt. Ja, häftigt. Du predikade ju, Patrik, igår om Paulus första missionsresa där han blev stenad och fick rätt mycket fysiska problem. Upplevde ni några svårigheter i landet? Förföljelse på honom? Ja, alltså, det var ju mot slutet så blev det mer så. Att det var många som blev väldigt det blev väldigt nationalistiskt och man hade svårt med andra människor. Men i början av vår tid så var det inte så. Och det mesta av vår tid. Och sen så församlingen som vi var med där. De verkligen öppnade upp sina hjärtan. De öppnade upp sina hem. De öppnade upp sina liv för oss. Så att vi blev så välsignade utav mongolerna. Det var inget så att utan vi blev verkligen välsignade av mongolerna. Och det är ju också väldigt tacksamma. För vi fick så mycket av dem som vi bär med oss fortfarande. Det var mer som en utmaning, deras gästfrihet och kärlek till oss. Och det var helt fantastiskt, liksom, hur de bara älskade människor på alla praktiska sätt. Verkligen, jag känner vi växte väldigt mycket genom att se dem och uppleva hur de tog emot oss. Mm-hmm. Vi upplevde aldrig några sådana motgångar. Och många av våra mongoliska vänner skulle stå upp för oss och försvara oss om det hände någonting, så skulle de parti liksom. Det känner vi alltid oss trygga med, våra vänner och så där. Och så det är en något som jag verkligen upplever, det är ju det här, den här kärleken som finns, som man inte kan förstå. Det är en kärlek som går över nationaliteter och pass och det här, och det blir, man blir som en familj, och det beror inte på hur man ser ut om en, utan det beror på vem man tror på, vem man om alla drar sig mot Jesus, så blir man, kommer man närmare varandra också. Och mongolerna, de älskade Jesus i vår församling, en fantastisk församling som älskade Jesus, och vi vill verkligen signal av deras gästfrihet och deras kärlek. Och det är en sån nästan övernaturlig kärlek som, vi hade ju inga band egentligen tillsammans, men Guds kärlek bara fyllde dem och fyllde oss och drog oss samman som ett folk, fast vi var olika. Ja, jag tror det var mer, utmaningen var mer just att det var inte så mycket tillgängligt, kanske inte så modernt där vi bodde. Sjukvård var inte så jättelätt att få. Vi var kanske 12 timmars tågresa från en bra sjukhus. Det var en liten utmaning. Speciellt när man är ute på resor.
Ibland kunde vi vara ute. Det var 2 asfalterade väggar i hela landet när vi flyttade dit. Och så man bara kör ut på steppen, bara ut på marken och tar med sig en dunk med bensin, för man behöver bensin för att komma hem igen. Och vi var ute en gång, kom jag ihåg, att det var en bilolycka precis framför oss. Vi är ute i ödemarken. Chauffören, han ligger på marken och skadad i ryggen, och jag kände att jag ska be för honom, och jag bad för honom, och han sa, jag är kristen, jag ber med dig också. Så vi bad, och så vi bad Gud att skicka hjälp, för vi hade ingen bil där han kunde ligga platt. Mm. Och så när vi ber så kommer en buss med läkare och advokat som är på semester. Mitt i ingenstans. Och så har de buss där han kan ligga ner, och så har de läkare som kan se till honom. Och liksom, det är så underbart häftigt hur vi kunde få uppleva Guds omsorg även i de omständigheterna. Ja, det är otroligt. Så, ja, det var helt otroligt. Mm. Men just att det är så udda. Ja, förlåt. Det var utmaningen. Ja. Mm. Vi är lite delay här, så vi avbryter varandra. Mm. Men vi har pratat väckelse här ikväll. Vi fick ni väl uppleva också en väldigt härlig tid där borta. Se mycket ungdomar. Ni jobbar ju mycket med ungdomar och fick möta Jesus, eller hur? Ja. Vi hade vi drev ett café där vi försökte få möta ungdomar och få ett möte med ungdomar. Och det var ju det blev ju så att det blev ett fantastiskt ställe, och många ungdomar som växte upp i kafé. De växte upp där för att deras hemförhållanden var dåliga, och de hade aldrig mött många av de här ungdomarna som vi fick först kontakt med. De hade aldrig haft mött någon kärlek. Några hade aldrig fått fira en födelse. Det var många som hade blivit slagna och misshandlade och hemma. Många som hade eller alkoholiserade för familjemedlemmar. Så det fanns mycket sånt i många liv också. Men, och så fick de möta Jesus. Och det var så fantastiskt att se deras liv förvandlas. Och, det är så som man slår den i. Det är så intressant att se när Jesus gör det. Och vi får stå där och titta på och se när Jesus förvandlar livet till människor mitt framför våra ögon. vi har många historier om ungdomar, och en som jag skulle vilja att Eiffel berättade ju om en ung tjej som kom till oss. Hon var självmordsbenägen, och hon var väldigt nära slutet. Mm-hmm. Ja, vi hade olika kurs som man kunde gå för att dra in ungdomarna, och en var en japansk kurs, och hon kom till den och skulle lära sig japanska. Och under den så fick hon inbjudan att komma till vår kvällsbibelskola som vi hade. Och hon började på den, och det började med skapelse. Och att vi är skapta för ett syfte. Och hon sa att någonting hände från den tiden hon lämnade kaféet tills att hon kom hem. Att Gud mötte henne, och hon sa, jag fattade att jag är skapt till ett syfte. Och då försvann alla självmordstänk. Och hon efter det, hon var fylld med en sån glädje. Hon fick smeknamn Smiley, för att hon kunde inte sluta det. Hon bara lyste hela hon. Mm. Så underbart. Alltså, Jesus gör ju saker liksom, både i Mongoliet och på Körn och överallt. Jag tycker det är så fascinerande. Mm. Alltså, var man än kommer så är Jesus där och gör sina saker. Mm. Ja, det är ju så uppmuntrande. Jag tänker, ni lever ju idag i Sverige. Vad känner ni kring Sverige? Vi behöver ju väckelse i Sverige. Vi behöver ju missionärer kanske till Sverige. Vad känner ni kring det här med Sverige idag? Ja, men
Gud älskar Sverige. Mm. Jesus älskar Sverige. Ja. Vi får inte tänka att vi är, vi får inte se ner på oss själva, tror jag. Utan vi ska vara stolta över att Jesus, att vi har Jesus, att Jesus. Och jag tänker på den här historien som vi har fått höra Kjell och Angela prata om. Att det finns på många ställen i vårt land där Gud har gjort saker. Vi kan vara stolta över, som Paulus säger, vi kan vara stolta över det som Gud har gjort. Och jag tänker också att vi kan fortsätta att be att Gud ska röra vid vårt land. Röra vid vårt. Och jag tror att man får börja med att be för Sverige. Men också göra det med ett hopp och tänka att allt är kört. Att börja se ner för mycket på samhället och det som är runt omkring oss. Utan att försöka älska Sverige och svenska. Vi ska älska alla de som bor i vårt land och som har kommit till vårt land. Vi ska försöka visa Guds kärlek till dem. Och inte prata mer för mycket, utan bara strö lite kärlek över dem. Jag tror att människor är lite ovana vid det här att man möter kärlek. Och precis som de här mongoliska ungdomarna som vi mötte. När de fick möta Guds kärlek så förvandlades de. Jag tror att det är samma kraft. Även när han förvandlar människor i Sverige. Ja, det är jättebra. Alltså, Gud älskar Sverige. Ska vi ta och be för Sverige och för människor som ser på det här? Kan ni hjälpa mig med det och be för de som ser på detta och som behöver möta Jesus, som behöver ett mirakel, som behöver uppmuntran i sitt liv? Ja. Jag är på putta på mig här lite grann, så att det blir jag som ber. Tror jag. Ja, Herre Jesus, vi tackar dig, Jesus, för att du har skapat Sverige. Jag tackar dig för alla människor som bor i detta land, som du också har skapat. Tackar för att de är dina avbilder. Tackar dig för att många har gått vilse och känner sig vilsna i sin vandring, här. Jag ber att de ska få möta dig, här. Att de ska få möta kärleken. De ska få möta kraften som finns i dig. Att de ska få möta dig, här. Herre, vi vet att det är bara du som kan förvandla oss. Bara du som kan förvandla våra liv och göra oss på nytt för det här. Vi ber dig att du ska göra det för många människor i vårt land. Herre, jag ber för alla som är troende, Herre, att du ska fylla oss med din heliga ande. Fylla oss med din heliga andes frukt. Och det här är ju kärlek. Herre, jag ber att din frukt ska växa till i våra liv. Och den här kärleken som vi har fått här, att vi ska kunna ge den vidare till människor. Amen. Jag ber för de som lyssnar, som behöver förstå att de är skapade till ett syfte. Jag ber, Fader, att du bara visar att du skapar oss för att älska oss. Du skapar oss för att gå med oss i livet och göra någonting som du har redan bestämt för dig. Jag tackar dig för de goda gärningar som du har redan förberett för varje person som behöver förstå detta. Jag ber för bara en upplevelse med dig nu, heliga ande. Du visar det i Jesu namn. Amen. Amen. Gott. Underbart, alltså. Så uppmuntrande att höra vad som händer i en annan del av världen. Gött att ni kunde vara med. Tack så mycket. Ni är fantastiska. Tack, du med. Ja, det gör. Nu får ni sova gott, så ses vi snart igen. Ja, jag ska upp och hugga sten imorgon. Ja, det är gott. Det är bra. Amen. Härligt. Vi har 10 minuter kvar på denna sändning. Vi ska ta en lovsång till, sen ska vi be för bönämnen som kommit in. Och har du något du vill att vi ber för sista minuterna här, så skriv det i kommentarsfältet på Facebook. Det är där jag sitter och läser live. Vi är live här denna måndag kväll. Klockan är 9:15 och vi är med dig
en liten stund till den här kvällen. Så passa på att skriva in så är jag med och ber för dig här alldeles strax. Men vi tar en lovsång först. Jag sjunger ut mitt lov till dig. Du är kungars kung. Jag älskar dig. För bara du regerar över mig. Jag sjunger ut mitt lov till dig. Du kungars kung. Jag älskar dig. För bara du regerar över mig. Välkommen tillbaka igen. Vi ska be tillsammans den här sista stunden. Och vi tror Gud om att när vi ber så sker det någonting, eller hur? Vi har många härliga människor som har varit med oss ikväll. Jag ser många namn som följer oss live via Facebook. Och det är så gött att göra det här tillsammans. Så vi ska be för några bönämnen som har kommit in. Några bönämnen som jobbar med mig. Så vi gör det här tillsammans. Vi brukar säga att vi ber för och vi ber med dig. Och det är väl ljuvligt. Ska du bara där du är, bara blunda en stund och bara söka Herrens ansikte. Jesus, vi kommer till dig just nu. Tack för den här kvällen. Tack för den här ljuvlighet som har varit över den här kvällen. Tack för en längtan efter väckelse. Att du ska få göra mer. Att du ska få större plats i våra kyrkor, större plats i våra individuella liv, större plats på våra arbetsplatser, Gud. Vi ber att du ska beröra varje människa som ser på detta just nu. Jag vet, jag har varit med om många tillfällen när vi har bett så här live. Så har människor blivit berörda av din ande, Herre. Blivit botade i ryggar, i knäna på många olika sätt. Migrän som har släppt. För jag tackar dig för att du kan göra det just nu. Jag ber för var och en som har skrivit in och som inte har skrivit in. En bön om en förändring, ett mirakel. Det kan vara ekonomiskt, man kanske inte vill skriva allting och liksom outa sig för mycket. Men Gud, du ser varje hjärta, varje människa som är med i den här livesändningen just nu. Eller som ser
i efterhand. Gud, jag ber. Gör det bara du kan göra. Du som skapade där det förut inte fanns någonting. Du som skapar ljus ifrån mörker. Du kan göra det i varje man, kvinna, ung och gammal den här kvällen. Jag tror att det finns någon som har problem. Det finns ett barn som har problem. Du bär ditt barn i ditt hjärta på ett väldigt, väldigt specifikt sätt. Det gör vi alla på, liksom på ett eller annat sätt. Men du tänker väldigt mycket och ber väldigt mycket för ditt barn. Jag vill bara komma med en hälsning. Att Gud ser dig. Gud är med dig och ditt barn ikväll. Fader, jag ber för den här personen. Eller de här personerna. Gud, jag ber att du ska styrka dem. Hjälpa dem. Hjälp dem att lita på dig i detta. Hjälp dem, Jesus. Tack för att du är med. Tack för att du ser. Tack för att du rör. Och du älskar detta barn. På ett väldigt, väldigt speciellt sätt. Gud, du har stora, underbara planer. Vi ber dig, Jesus. Kom och berör. Kom och knacka på dörren. Jesus Kristus, kom och fräls detta barn. Kom och befria det från problem. Och från olika utmaningar. Som det här barnet bär med sig. Tack Jesus, tack Jesus. Det fanns också, finns också ett bönämne som kom in. Som handlar om en kvinna. Vars bror har dött i ett annat land i världen. Och vi ber för den här familjen just nu, Jesus. Vi ber att du ska komma över den här familjen. Kom med tröst, Jesus, när broder har gått bort. Fader, kom med din kraft. Kom med din tröst över det här, över den här familjen. Nu den här kvinnan och alla hennes barn, Jesus. Jag ber om din nåd över den här kvinnan och familjen. Och alla som är berörda av den här plötsliga döden, Jesus. Jag ber om liv. Jag bara tackar dig, Jesus, för din kraft över hela familjen. Att de ska finna tröst och vila hos dig, Jesus. Det vill jag be om. Det vill jag be om den här kvällen. Åh, ljuvlige, underbara Jesus. Kom med din kraft. När vi pratade här förut, vi har haft en underbar kväll. Vi har talat om väckelse som har varit och som kommer. Som har varit i Sverige och som har funnits på andra platser. På det här jordklotet. Och någonting som brann till i mitt hjärta, det var det här att människor vill inte missa. Att Guds kraft är så närvarande, så utgjuten. Att människor vill inte missa bönemöten. Människor vill inte missa gudstjänster. Jag tror, och jag upplevde i min ande hur det liksom högg till, att det här kommer tillbaka. Det här är någonting vi ska be för. Det här är någonting vi ska tro Gud om. Att människor ska vara så hungriga efter Gud att de vill inte missa bönemöten. Vi ska inte ens kunna gå till jobbet om det är möjligt. Eller plugga liksom. Vi ska bara dras till församlingen, till bönen, vad den ens helst sker. Det var någonting som brann till i mitt hjärta. Jag tror att det också kan brinna till i ditt hjärta. Att det här är någonting. Liksom, att ungdomar ska inte sitta och fippla med sin telefon på ungdomsmöten eller i bönen. Utan man ska få ge sig hän. Och vi som är lite äldre, och det finns de som är ännu äldre än mig. Att vi ska inte liksom sitta och vara nöjda och mätta, utan det ska bara finnas en hunger och en törst efter mer, efter mer, efter mer. Det talas i Psaltaren om att törsta, så som hjorten törstar efter vattenbäckar, så vill vi törsta efter honom. Fader, jag ber nu, sista bönen den här kvällen, så ber jag för alla som tittar på detta att det ska väckas en hunger, en törst efter mer av din kraft, efter mer av din kärlek. Efter att lära känna dig på ett nytt sätt. Ett närmare sätt. Jesus, du är så underbar. Jag ber att du ska gå hem. Att du ska få vara hemma hos människor som ser på detta över hela det här landet. Tackar dig, Jesus, för vad du kan göra. För vad du gör. För vad du redan har gjort. Så glad för det, Gud. Så glad för det. Så tacksam för vad du gör. Halleluja. Jag hoppas att vi får höra från dig i efterhand vad Gud gör i ditt liv. Vad Gud gör hemma hos dig, där du bor. Det är så ljuvligt att få göra det tillsammans. Och vår bön på TV Vision Sverige är att vi tillsammans, vi ska kunna dela det under de här kvällarna. Vad Gud gör hemma hos dig. Likväl som i Mongoliet och som på Åstol. Likväl hemma hos dig. Så skriv gärna in till oss. Tack för att du står med oss finansiellt, ekonomiskt. Och tack för att du skriver till oss och berättar vad Gud gör hos dig. Både genom de här sändningarna men också liksom i din vardag. Jag ska avsluta med att läsa från Andra Korinthierbrevet 13 och 13 som vi började den här sändningen med.
Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige Andes gemenskap vare med er alla. Det är min bön och vi som har jobbat med den här sändningen ikväll, vår bön. Att Jesu nåd, Faderns kärlek och den helige Andes gemenskap ska vara med dig ikväll när vi släcker skärmarna om en liten stund här. När du ligger hemma själv i sängen, när du vaknar imorgon, när du går till jobbet. Så ska Jesu Kristi nåd, Faderns kärlek och den helige Andes gemenskap vara med dig. Amen. Tack för att du har tittat ikväll. Tack för att du har varit med och gett. Tack för att du har varit med och delat och gillat den här sändningen. Gud välsigne dig, så ses vi snart igen. I Jesu mäktiga namn. Amen. Nothing I want more.